Vår löpträningscoach Lovisa Sandström har ju tagit sig an vår kollega Elisabeth Hilton som vill bli en bättre löpare. Eller egentligen så skulle man kunna säga att hon vill kunna jogga överhuvudtaget. Och förra gången så pratade vi om styrketräning som komplement till löpningen. Idag ska vi prata om något som är minst lika viktigt, nämligen den mentala inställningen. Vi ska börja med att titta hur det gick när Lofsan släpade med sig Elisabeth upp för ett första backträningspass. Klockan är 7 på morgonen och du står här vid Hammarbybacken i Stockholm. Tänk om ditt gamla Elisabeth visste om att du skulle vara här och träna. Kan du föreställa dig det? Nej, det kan jag faktiskt inte. Alltså, det är väldigt häftigt. Målet idag är att du ska ta dig upp för Hammarbybacken och vi ska ta alla steg löpandes. Okej. Du kommer att få vila, men det ska vara löpsteg som tar dig upp för. Okej. Läskigt, men det kommer gå. Hoppas jag, men det känns helt läskigt. Jag vill visa dig vilken potential du har och hur riktig trötthet känns. Okay. Så nu kommer du kanske första gången i ditt liv känna att okej, är det så här det känns att vara helt slut? Okay. Det är meningen. Okay. Så det vi ska tänka på nu, det är din höft. Om vi tänker så att det fäster ett rep runt rumpan och att det är en traktor som drar repet, så ska din höft hamna under kroppen. Okay. Så du inte hamnar sittandes bak med höften. Boom. Nummer 2 är dina steg. Vi ska ha korta, trippande steg. Inga långa, älgande steg. Och nummer 3, det är att våga höja blicken. Snyggt jobbat. Jättebra. Fram med höften. Upp med blicken. Korta steg. Fortsätt upp. Snyggt! Fram med höften. Och du är uppe. Snyggt! Och den tröttheten som du känner nu, du vet, okej, det här är riktig trötthet. Ja. Det här vet du ska komma ihåg när du tränar själv. Ja. Okej, hur trött är jag på en skala? Ja. Hammarbybacken kan få vara en 10. Lofsan, varför ska man springa i backe? Alltså, det är liksom, vad sa du, 110 meter rakt upp liksom. Räcker det inte med att det är roligt? Du vet, hon jobbar med träning, lite pervers. Backträning är ett jättebra sätt att träna musklerna. Alltså det är styrketräning grenspecifikt för löpningen. Du känner att du får mjölksyra. Det är då du stumnar av och att benen inte går att lyfta. Och sen det som jag tänker, i alla fall förutom konditionen, det är uthålligheten mentalt. Att faktiskt fortsätta när det är tufft och ha det här tydliga målet med backkrönet. Men det behöver inte vara så tufft som det är att springa Hammarbybacken. Jag är superimponerad, men jag tror ju det här om dig jämt. Jag ser ju att det här potentialen har du. Jag vill ju bara att du ska känna den kraften själv. Ja, tack. Alltså. Ja, ni ska vara glad att ni inte behöver springa upp. Och nu har vi de här, Lofsan och Elisabeth och också Katarina Blom som är psykolog. Det ska ju handla om den mentala biten och jag börjar ju försvara Elisabeth direkt. Jag bara, men det tar ju stopp. Någon gång tar det stopp. Och så är det. Ja, absolut. Men kanske inte alls när vi tror att det är så. Nej, och det är väl det som var, alltså syftet för mig, varför jag sätter Elisabeth i Hammarbybacken klockan 7 en morgon. Ja. Det är för att visa henne hennes stora potential. Och ofta när man tror att någonting är jobbigt så är det är inte. Man har så mycket mer och kvar att ge. Så jag vill förskjuta Elisabeths norm för vad är trötthet kopplat till träning. Det var det som var det stora syftet. Men alltså när du andades där på slutet, när du bara... Ja, men alltså, jag trodde inte att jag skulle klara av det. Alltså, men du gjorde det. Jag gjorde det, och det är det som du säger. Alltså, min kropp, Lofsan sa till mig innan vi började, hon bara, din kropp är redo, du kan fysiskt klara av det, men det sitter här uppe. Alltså det är du själv som sätter spärrarna för du inte har gjort det innan. Men nu när jag liksom har gjort det, då är det som sagt min 10. Så nu så känner jag så här, 5 kilometer vårhuset, det klarar jag lätt. Jag sprang upp för Hammarbybacken. Ja. Så det är väldigt skönt att jag fått öppna mina vyer. Men då har ni ju gjort precis det. Ni har liksom förskjutit din egen gräns för vad du klarar av. Ja, men precis. Men det här skulle vi ju inte ha gjort första veckorna. Utan nu är ju Elisabeth igång, och det som Elisabeth har beskrivit för mig, det är att nu har jag fått till rutinen med träning. Jag är inte orolig för att det ska komma en träningsfri vecka för att jag inte har motivationen. Ja. Men däremot känner jag att jag tappar motivationen till att pressa mig.
att ta ut mig, att inte bara genomföra pass utan också lägga lite kvalitet på passen. Ja. Så det var därför jag då använde Hammerbacken som en liten krydda till att liksom göra träningen lite mer spännande. För, för de som inte bor i Stockholm kan berätta att det värsta man kan göra i Stockholm är springa upp för Hammarbybacken. Och Elisabeth klarade det. Ja, jag klarade det. Du klarade det. Du, jag tänkte Katarina, vi ska prata om den här viktiga mentala biten när det gäller träning. Hur mycket av vad ska man säga, av våra prestationer sitter i huvudet? Jag skulle säga att hjärnan är extremt dålig på att kunna bedöma hur vi kommer klara oss i olika situationer. Och det bästa den har att gå på, det är tidigare prestationer. Och till det här så har den också som ett negativt filter att det är väldigt lätt att vi tänker mindre om oss själva än vad vi faktiskt klarar av. Mm. Och här gäller det att servera hjärnan små erfarenheter av där vi faktiskt har gått i mål med det vi förutsatt oss. Så jag tycker det har varit helt rätt hur ni har lagt upp det. Att, som du pratade om i början, det gäller att skapa tilltro till den egna förmågan att klara av träning just när man kommer från. Jag vill bara kunna jogga överhuvudtaget, hur ska det gå? Att verkligen börja nära där som man ändå känner, men det här kommer jag kunna klara av. Vad krävs det för att man ska göra en förändring i sitt liv, alltså en det som kallas för livsstilsförändring? Mm. Ja, det är ju framförallt två saker, tänker jag. Dels överhuvudtaget veta varför man vill göra den här förändringen. Och där man har sett bland annat att vi människor tycker inte om att få tilldelade mål till oss, till exempel av en läkare eller en dietist eller personlig tränare, utan att man kommer fram till mål tillsammans eller att man själv tänker till lite, kanske tar ett helikopterperspektiv på varför vill jag träna? Det kanske inte bara handlar om en kondition eller att jag vill bygga muskler, utan att jag vill sova bättre eller jag vill kunna vara piggare på arbetet. Jag vill kunna vara med i en träningsgrupp som alltid går och tränar tillsammans. Men alltså, vad är ett bra mål då? För jag menar, vad är det vanligaste att folk vill träna för att de vill bli snyggare? Jag tänker, det är absolut vanligaste skälet. Det är det jag tjänar pengar på. Och det måste ju vara det vanligaste i ärlighetens namn, att man vill vara lite så här snygg i kroppen. Ja, fåfängan är väl en väldigt bra men kortsiktig motivationsfaktor. Precis. Jag skulle också säga att det är bra att absolut att hitta kortsiktiga motivation. Till exempel, ja, men nu inför sommaren, jag vill komma i form. Eller jag tycker att det är roligare att prova kläder igen. Men att på lång sikt kanske hitta mål som mer handlar om att jag vill ta hand om din egna hälsan eller jag vill orka leka med mina barn även när jag är äldre eller mina barnbarn. Saker som håller lite mer över tid skulle jag säga jättebra. Men är inte det lite för diffust då? Alltså att det blir så himla stort och så väldigt långt in i framtiden så man tänker sig, men då spelar det ingen roll om jag skiter i det idag. Alltså det kommer inte göra någon skillnad när jag är 80. Där är du inne på någonting. Alltså, vi behöver någonstans både och. Att gå ut och träna i spåret är ju knappast jättehärligt. Det är inte som att dricka en milkshake. Loppsamma, vad pratar du om? Det är det bästa. Okay, de allra flesta av oss upplever det lite obehag. Ja, men sen, när man är där så är det okej, okay, men att komma dit, det är det som är svåra. Ja, och det som jag tänker så intressant med Elisabeth och som du säkert se på håll som psykolog, det är det här att man får en ändrad syn på sig själv. Exakt. Alltså att synen på sin kapacitet och på att de identifikation, jag är en sån som kan springa. Att det är också en del av den här beteendeförändringen om man kollar ut liksom helt livsperspektiv. Ja. Och det är ju det som man som psykolog har väldigt bra att kan hjälpa människor till att, vem är jag? Att man kan välja själv. Precis, och för att verkligen komma till stånd med den här beteendeförändring. För det tänker jag att många kanske är jättepeppade. Jag vill träna, men jag kommer bara inte ut. Jag kommer inte igång helt enkelt. Mm. Och där handlar det verkligen om ett riktigt klassiskt knep man alltid kan ta till. Och det är att göra tröskeln för förändringen lägre. Så att man hela tiden kan sänka tröskeln för den här beteendeförändringen. Ofta kan vi vara så jättepeppade och det är nyårsafton. Och så här, imorgon ska jag börja. Ja. Och så går man ut alldeles för hårt och man orkar inte i längden och man lägger av. Ja. Och här är det bättre att verkligen kanske satsa på att ta världens kortaste joggingrunda på 10 sekunder. Eller det bara handlar om att gå ut ur huset, ta ett varv runt huset och gå in igen. Mm. Och då handlar det inte om att få igång träningen och få upp pulsen, utan snarare om att anlägga en vana som sen kan bli en hållbar träningsvana. Men då har jag en fråga. Vi säger att, ponera att det finns en kvinna i sina bästa år som tänker att hon ska träna 4 gånger i veckan, men så spricker det första träningspasset och då spricker hela veckan. Ja, så här, men nu är det ingen fel, nu kan jag lika gärna käka glass hela tiden fram till nästa måndag. Mm. För då kan jag börja om från början. Vad skulle du rekommendera till en sån? Ja, där är du inne på någonting som vi psykologer kallar för what the hell-effekten. Det finns faktiskt en what the hell-effekten, vad gör vi åt den? Och det är vanligt just om man håller en ganska strikt diet eller strikt träningsschema.
att man vill kunna hålla det här till punkt och pricka, men så fort man inte klarar av det så tänker man, what the hell, jag skiter i det här. Det är en ny dag nästa vecka eller en ny dag imorgon och då kommer jag börja om på nytt. Ja. Och det är ju absolut inte bra. Då hamnar man i någonting som blir som svartvitt tänkande. Och det blir verkligen, nu har jag varit jätteduktig och nu har jag varit jättedålig, sen klinar, skiter jag allt. Och här handlar det om att hitta den här gråskalan däremellan, att ändå fortsätta göra vardagsrörelser, att hitta små träningsbeteenden. Jag åt en glass men jag behöver inte äta fem. Exakt. Typ så. Exakt. Hörrni, jag ska tacka er så mycket, Lofsan, Elisabeth och Katarina. Och vi fortsätter att följa din löparskola. Det är väldigt givande. Jag kör fortfarande på what the hell. Ja. Men jag kommer dit. Tack snälla. Tack allihopa.